Vad är det nu då? På ett flygplan. Var ska vi flyga? Kambodja. Vad gör du, Tage? Till en korvatt och så ska vi åka in här nu. Det var ju inte de här turisthorderna här som vi hade förväntat oss. Det är ju inga turisthorder här. Nej. Så nu är turister. Kolla, här är en. Här är en, ja. That's the one.
Så det är två som går och letar snäckor. Snäckor. Vi är mitt inne i ett världsarv från 1000-talet och grävarna letar snäckor. Now we have reached one of the most ancient places in the world. Look at this fascinating building. And look at that little guy. Hur kom de upp dit? Ja, hur kom de upp dit? Ännu ett tempel mitt i skogen. En lång gång. Kommer vi fram till templet Bayon, eller Bayon, eller vad det var. Centrumpunkt här i den här fyrkanten. Vilken detaljrik låg alltså. Kan bli på sig. Kom ensam, lämnad av de andra som åkte till hotellet och badade. Nu är jag på väg upp på något tempel som är en kulle här. Det finns vägar genom djungeln men man ska gå på stigen, säger de. Och här uppe är till den fantastiska solnedgången. Här är de gamla trapporna upp till templet. Kolla nu. Kolla nu hemma. Det är jävligt duktigt. Oj, oj, oj. Oj, men vad vill jag inte titta på? De är jättestora. Kom, vi går ifrån. Mm-hmm.
Det är hans. Jag får lite godis här, Amanda. Jag får lite godis också. Vi ska få den här taggen. Vi hoppar in här inne och hittar så att vi inte tittar till i vattnet. Come on!
the greater champion of justice. Return with his novel, Thrilling Days of Yesteryear. On the map from the hungry feet of the great horse over. The Lone Ranger rides again. Nu i The Cultural Village före vi ska åka upp linbanan. Och som ni ser är det de gamla komagarna som man har blåst upp där. Och det finns ju gamla handelsplatserna redan från medeltiden. Och även spännande åkdom för barn hade man ju långt före kristet. Är den cool då? Thank you.
Hur känns det? Ja, mycket bra. Jag känner mycket nöjd. Vad är det som har hänt, Herman? Han har tagit min flaska. Den här apan? Ja. Kolla titta, nu. Den har tagit, han har tagit din saft. Nils, jag har bara tagit min saft. Vad tror du han ska göra nu då? Hälla ut den. Hälla ut den? Jag vet oj, inte. Nu dricker han din saft också. Han har tyckt, på vilket konstigt sätt han öppnade flaskan på. Nicky. Han har kommit på ett sätt som är ganska bra där, tror jag. Ja. Jag kan säga att han inte det förut. Va? Han var verkligen törstig i den här hoppan. Vad säger du, Nils? Ja, den fick stå bra. Ja, han bara... Jag tror inte vi ska ta tillbaka den här, va? Nej. Det var det som var nackarna uppe från mig. Tappa inte den! Tappa inte den! Jag är jätteorolig! Men du har jätte... Pebble Beach. Läckert ställe på norra änden utav Langkawi, nordväst tror jag. Musik. I la monde des CD a créé la notoriété à travers le monde. Nu någonstans då? Stranden. Stranden. En apel här? Nej. Vilket land är vi? Malaysia. Bra Tage. Vad heter den här stranden? Som Black Beach.
Langkawis nordöstra strand. Inte en kotte, som vanligt. Ser bra ut idag? Grymt vattenfall. Killar, det där är Bodiva. Det är Buddhas... Så, vad gör vi nu då, Niklas här? Nu är vi vid cypriotiska ambassaden. Det ser ni tydligt på flaggan. Jag tvättar. Där bak i bilen har de fått sätta kläder. Och vad håller vi på med? Vi har hittat en avstickare här. Och vi ska besöka en lokal familj. En malaysisk familj. Ja. Som pysslar med jordbruk. De sår... Det är nysådd här. Risfält. Titta, vackert. Palmträd. Förlåt, vi ser, här bor familjen, rakt fram i huset här. Vad heter de? Vilken familj? De heter Agasomi. Ja, vi klippar här. Skål! Vad gör du? Filmar lite. Det här är The Frangipani. Här vet jag till middag då. Ser också ut som ett trevligt hotell. Titta, här kommer de. Vi är sena här nu, va? Hur sena var vi? Jag vet inte. Ja, vi var nästan sist, tror jag. Det var kaos i incheckningen. Är vi på doktorn nu? Sjukhuset? Jag skulle berätta vad du har gjort. Jag har svalt en peng. Nytt försök. Var är vi, Niklas? Vi är i Kuala Lumpur. Och vi bor på? Traders Hotel. Ja. Det är den 2 december 2017. Och det var bra. Oj, det var en dålig start. Men det spritter i benen på barnen. Ja, och de är sockerstinna av frukost. Vi har bara 3 barn här och vi saknar Ida. Varför det? Stackars Tage. Han har sökt sin narkos igår, opererats. Man har plockat bort ett litet mynt som han svalde. Just det. Och det hände på? Det hände på flygplatsen. Just det. Vi kollade upp det. Nu mår han bra och det är vi alla glada för. Ja, de kommer tillbaka snart till gänget. Ja, titta, nu måste vi filma The Two Towers här också. Jösses, vad coolt det är. Nu är vi under Petronas här, i lobbyn. Härligt, fet takhöjd.
Nu är vi tillbaka på sjukhuset. De släpper inte lösa oss för försäkringsbolagen strular. Men vi kommer väl lös snart kanske. Då ska vi se. Då har vi kommit lös till slut. Nu är vi på väg till hotellet. Tror du inte att jag började faktiskt känna igen mig? Och det tog, klockan är nu 16:30, så det tog bara 4,5 extra timmar. För peng, då sa jag att jag tror jag kan stanna hemma. Ja, då får man stanna hemma. Det här är en rolig bild. Vi ska titta på. Har ni gjort helt? Ni är ju helt otroliga killar! Men det är väldigt svårt, det är lite ont i händerna. Och du har ju egentligen redan klarat det här, man. Men gör en gång till. Vad duktiga ni är, grabbar! Helt oj, vad tungt det blev. Du får glass i alla fall. Kom igen här, man. Gör ett nytt försök. Och visa mamma att du kan. Vad har du lärt dig det här? Du bara gjorde det. Du bara gjorde det? Orka nu! Kämpa här, man! Ta det sista också nu! Kom igen nu! Och det här är förmodligen den största lekplatsen här man någonsin kommer leka på. Påminner lite om Dubai. Fontäner, höga hus. Och ett jättehus bredvid. Berjaya mål är vi nu. Filma vi lite. Här var det gott. Det var gott. Här var det gott. Tappa i tränaren. Nej, det är inte att tappa. Och då har vi slutligen kommit på vad det här är. Det här är Andys lekland på LSD. Finns det någon grej kvar? Krimskrams är allt där. Allt där är krimskrams. Ja, det är bra. Eller hur, Tage? Kan du säga också? Krimskrams. Ja. Vad är det nu, Tage? Malaysia. Vad heter? Ja, just det. Det är bra. Och vart är vi på väg just nu här? Vi ska flyga vidare, va? Ja. Vart ska vi nu då? Thailand. Ja, bra. Eller hur, Tage? Och här är vår trädgård. We can say,
på Hotel Windsor. Och hur mår du idag då? Ja. Nej, ja, du mår bra. Jag mår bra. Ja, han kör varma.